allihopa och välkomna till en ny snacksvlogg. Hej! Eller i den här videon kommer jag och min kompis Tilda. Dumma jävla boll. Men hur bort? Min boll. Kompis. Och just det. Men jag kan berätta vad vi ska göra i den här videon. I den här videon kommer vi kolla på mina massa konstiga saker. Men just den här pärmen hade jag också kunnat. Men fan. Jag höll på att säga Corina. Jag ska bara... Vad fan är filiet? Ken! Vad skriver jag här? Smart... Vänta. I mitt klass finns smartbord, soffa, tavla, stolar och biltelefon. Det var det här. Och en klocka med Hawaii. Jag går i samma klass som Alma, Samuel, Gabriel, Lukas och Alvin. På vintern gillar jag att bygga snögubbar, åka skidor, åka pulka och vadå? Jag ska bara bygga snögubbar, åka skidor och åka pulka och vadå? Och sen ska jag inget mer efter och. I skogen kan man se träd, djur, löv, svampar och blommor. Men vad är det? Tjuvarna har bestulit diamanter, pengar, klackor, halsband och tavlor. Och vi glömde säga det här, men det här kommer bli kanske 3 eller 4 delar. Ja, men för... det här är liksom svenska. Det jag läst. För annars var videorna var så här långa. Ja, det här är liksom svenska jag kollar igenom. Vad är det här? Tjuvarna har labbat. I rymden finns månen, stjärnor, kometer, jorden och planeter. Men vad fan, varför skrev jag jorden och planeter? Såna här jorden bilar. Jorden är en planet. Jorden är ju planet. Varför skrev jag planeter? Jorden och planeter. Men vad... Jag var obekvämt om att sitta så här. Men varför skrev jag kometer? Jag skulle skriva solen istället för kometer. Va? Du kan ju visa här. Det är en massa bla bla bla. Men det där behöver vi inte gå igenom, det är bara bilder. Ja, det var... Jag har tagit fram bilderna. Här är den första sidan, det står svenska. Den första är med svenska, matte, engelska, och femman är övrigt. Fyran är SO/N. Titta de som är roliga istället, bredvid inte. Virus kan man också inte bli sjuk av, men fan. Det där vet jag alla. Åh jävlar, Elin. Åh jävlar! Vad är det där? 2009? Nej, 2019. jag är inte... Eller jo, jag var född 2009. Gånger! Ett Vänta. Du har inte gjort hela den. Nej, vänta. Jag ska berätta en sak. Jag fick den här... Nej, ni vet den här papper med massa gånger som pendeln. På min förskola i min klass, när de hade gångertabellsgrej, och så var jag med på det. Och så var det så jävla svårt. Och jag klarade... Vad fan är det där? Det där ser ut som en binda på snöre. Som en syd binda på snöre. Ja, det ser det som. Det är inte fin. 2014. Vänta. Jävlar, Elin. 2014. Nej. Kolla. Åh, jävlar. Gud, vad gammal den är. Nej, här. Åh, jag saknar den sån här. Dikter. Jag har min hemma. Våran låtsaslärare. Vänta, nej. Ha en fin sommar, önskar Sofia och Karina. Vänta, längst bak. Vänta, nej. Jag måste... Längst bak, vet du? Där är vi. Längst bak. Nej. Jo. Jag såg mitt namn. Nej. Det står Elin. Nej. Vi kommer sakna dig, Elin. Lycka till att vara ny i skolan. Kramar. Andra. Nova, Said, Alvin, Evelina, Sofia, Sara, Vilma, Agnes, Daisy, Henry, Mohammed, bla bla bla, Nor, Anton, Gabriel, Anna, Louise, Alvin, Agnes, bla bla bla. En gul tussilago. Vatten för mig, sommar till dig.
Min gaffel med insikter till dig, vad fan. Geting för mig, humla till dig. Sol för dig, moln för mig. Ja, ja. Vad är det här? Så här suger du tills i lagom och tills i lagom. Kolla här. Tecken, ett tecken på bosken, humla samma pollen. Tecken på att han lägger ägg. Han tar suger ut. Vad fan är suger du? Nu tittar vi igenom den här lådan. Ja. Men vänta, vad är det här? Öppet. Oh my god. Till Elin från elever i lilla lilla små rena huset. När Elin låg på sjukhus. Nionde, tionde eller till sjuttonde tionde. För njurbäckeninflammation och plus blodförlust för gift. Förgiftning. Gud, det var fint. Ja, exakt. Vad fan är det där? Från Linnea. Vänta, Elin. Till Elin från Linnea. Vad fan är det här? Hej, Elin, du har öppnat det där kortet. Ja, men det tappade så här. Hej, kliv på dig, Elin. Ja, men saknar dig mycket. Nej, vad snyggt. Men du har inte öppnat det där, eller? Jo. Vad fan är det där? Det är jättetomt. Vad är det här? Alltså det där, vänta, det där fick jag när jag hade blodförgiftning, eller var blodförgiftad, plus att jag hade, vad heter det, njurbäckeninflammation, inflammation. Nej, den här tar jag. Det fick jag när jag i den dagen. Det var som en bild där Elin har målat. Nej! Oj, ni ser inte. Alltså det är så rolig bild. Aj, oj! Förlåt. Okej, här blir det spännande. Hej Elin, vad fan, varför står det i hej Elin? Kram den i lila. Den här måste hej Elin, jag hoppas att du blir bättre så du kan åka till skolan. Kram Elin, kryar på dig. Ja, fint det sagt. Till Elin, från min fröken. Nej. Åh, det här är från mig. Jag saknar mina fattrar! De är som kompisar som hjälpte mig att som hjälpte mig med när jag hade typ jag var ganska ny i på min förra skola, då hade jag två stycken fattrar. Alltså, som hallå. Hette Klara och Emma. Men tyst! Det här är från mig. Och jag saknar dem så jävla mycket. Kolla. De hjälpte mig i matsalen med tallrikarna och så när man plockar ut brödet. Ska jag läsa till det här? Till Elin från... Till Elin, nej vad fint! Från din födelsedag. Det här är så fint! Jag krya på dig! Titta! Jag tror att det är slut. Sådär. Nej, jag saknar det jättemycket här. Den här gjorde jag till Elin. Alltså jag var sjuk, i... Oj. Blodförgiftning plus njurbäck blablabla bla där. Oj, det här var när du skulle flytta, Elin. Det här var när du skulle flytta. Till Elin från din fader Emma. Det är från mig. Nej, vad fint. Du saknar Klara Emma jättemycket. Det är från mig. Mm, jag tror det. Vad fan är det här? En massa konstiga stjärnor. Till Elin från din faders kompis. Till Elin. Nej, vad fint. Det var snygg. Den här är också från någon. Alltså det var så många som liksom... Lex. Loggen. Där är Elin. Jag måste säga en sak. Det var så jävla många som liksom... skrev, alltså ritade fina teckningar till mig, alltså skrev kring på det Elin och lite sånt när jag var sjuk och låg på sjukhus. Till Elin, kring på dig, kram. Nej, vad fint! Till Elin, kring på dig. Nej, vad fint! Det var så snyggt! Vad fan? Det var Liam. Vänta, läs det där. Nej, Irma, så var det. Läs om en uppfinning. Bra läst, Elin. Årtalet var lite svårt i början. Men efter lite träning så kunde... Apa. Kunde den... Hallå, se där! Du,
skrev till Elin. Gud vad många kompisar du hade. Hej. Men... tack så jättemycket för ditt brev. Läs sjukhuset på. Nej. Elin. Mm. Vad är det här? Jag har hört att du är duktig på många saker. Och... det här är ett fanbrev. Vänta, vad står det? Det är ett fanbrev. Jag har hört att du är duktig på många saker och så skriver... nej, vänta, nej, nej, vänta, vänta. Vad står det här? Lyssna, nej. Vänta lite, vänta. Lyssna på det här. Ja. Jag har hört att du är duktig på många saker. Och så skriver och ritar du väldigt fint. Kre på dig, hälsningar från... Va? Nej, det är en tante från Pippi Långstrump. Ja, det här är inte någon jävla fanbrev. Nej, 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 jag måste se klart. PS, hälsa till katten och Pippi. Nej, men fan. Vänta, vad står det här? Hej Elin, tack så jättemycket för ditt brev. Nilsson, men vad fan, och lilla gubben blev också både nyfikna och glada när brevet kom. Men fan. Kolla här. Här är bara ett brev. Men här. Läxförhör! Men vad här? Oh, jävlar! Jävlar! Och en... min perm. Läsåret 17-18, blablabla. Jaha. Oj, det här gick när du gick på förskoleklass typ, ettan. Nej. Gulligt. Svenska, matematik. Jävlar, vad har du ritat här då? Alltså vad fint och så mycket får. Träd. Okej, vem vill veta? Vad fan är det här? Elin, du har inte ens gjort den här sidan för helvete. Hon har skippat sidorna. Vad fan är det här? Det finns en närmare bild. Det är jättekonstigt. Kan du ta på dig? Ja. Nej, det här är bara konstigt. Det här är bara konstigt. Det här är bara konstigt, kan jag säga. Har du känt igen den här boken? Den här hade jag när jag gick för årskursklass. Ettan, pestan, boken. Nej, jag måste... tvåan. Min pen i tvåan. Oh! Titta på gulligt det är sådär. Nej! Här är Kitty. Sen är två ringar. Ja, BCA. Ord, mening, saga, fakta, dikt, svenska. Tänk att du hade de här när du var typ 5-6 år. Nej! Jättefult. Härligt. Men vad fan är det här? Lässatsning. Hoppa högt sidor. Vad fan är det för bok? Elena längtade efter att rida på en häst. Vafan. När Elena hade fina ridkläder. Jag kan tyvärr inte filma det här för att det är Elins kompisar som är med på den här bilden tyvärr. Så jag tar inte en närbild. Vänta. Om inte någon synas. Det här är bara konstigt. Men det är det här himmel och pannkaka? Nej, det är päron. Alltså tänk att det fanns folk som liksom skrev och krev på dig Elin och det där. En enkel bok om forntid. Det började med... Big Bang! Såklart! Det var cool. Allt började med Big Bang och allt sådana skit. Elin! Vad gullig! Nej, nej, nej! Vad gullig! Jag filmar det. Alltså titta! Om ni ser det! Wow! Här var Elin när hon opererade sig va? Nej, jag var på sjukhuset där. Ja. Jag hade en docka. Elin. Vad fan? Det här var när Elin var jätteliten. Ja, alltså det här från sjukhuset. Bilden på sjukhuset. Eller från sjukhuset. Då hade jag liksom en docka. Elin har ju simmat. Hon har fått alla de här. Då har liksom, jag på en docka där på sjukhuset. Med en massa olika saker. Om ni inte ser att det står en text då här. Då var det som att ge en sån medicin. Genom en slags... så står det en text där. Ni ser. Och så runtade och bla bla bla. Jag visar dem att det står en text där. Elin S.
En beskrivning i årskurs 2. Önskar dig en härlig sommar med sol, bad och lek. Kanske lite musik med Marcus och Martinus. Och med dina favoriter. Snart dags för årskurs 3. Lycka till Elin. Sommarkramar från Lila huset. Om ni undrar vad Lila huset var. Det var på min förra skola. Det var någon som radhus på den här första. Det är där jag går nu va? Ja, det var Lila. Här var när Elin åkte skidor. Ja. Vänta, vänta, vänta. Vad står det här? Elin! 2013, SISU, alltså SISU-gården i Forshaga, 400 meter, åkte för första gången skidor, ungefär 200 meter, sen gick hon, vad fan? Din min pärm i förskoleklass? Nej, det här måste jag säga. I förskoleklass? Ja, jag kämpar det här papper. Mitt namn, måla de bokstäver som finns i ditt namn. Skriv ditt namn i äpplet, det är E-L-I-N. Med grön penna, röd och gul och lila. Skriva Elin med fula bokstäver. Alltså stora och fula allting. Vad fan är det här? Talen 1-5. Rita prickar på tärningarna. Måla, bla bla bla. De var bra. Elin 2013. Alltså, vad fan är det här? Här drömde Elin till år. Elin har käften. Vad fan är det här? Nej, vad gulligt. Det var fint kort. Nej, vad fint. Kolla vad fina kort Elin har fått. Ett random shit. Också ett jättefint kort på en katt. Elin, vad fan är det här för gubbar? Här är det här singgrejen. Vänta, lyssna här. Elin, det står ditt namn på till och med. Nej. Vänta. Elin, käften. Tilla. På fyra år dagen! Ni måste bara se kortet. Alltså Tilla, lyssna här. Titta. Vad är det här för gubbar? Lyssna här. Ja. Nu ska jag berätta här. Vad fan heter det jag? Massa fyra gubbar. Men visa dem då. Vad fan är det här? Armarna på huvudet. Nej men Elin, vad är det här? Är det här någonting du har gjort? Jag vet verkligen inte vad det där är. Vad fan är det här liksom? Och plus det här. Det är det där. Det är en jättestor balta för mig. Och som är jätteful. Och samma jävlar. Vad mycket färger tänker jag bara. Vad fan är det här bara knabb? Jultomte. Det är kul att Elin visar upp så här. Och vad fan är det här? Elin har ritat av... Jag har ritat av karamellkungen. Ni ser inte. 2012, herregud. Där var jag 4 år, 2012. Och ett halsband. Det var den sista. På riktigt, vad fan är det här? Karamellkungen. Den där godiskrigen. Vad fan är det här? Gubbe och gumma. Elin skrev där. Teckning till mamma Elin. Första i elfte 2012. Jag var 4 år och ritade där. Vad fan är det här? Elin, det är bra. Det var allt. Nu är det ingen mer i lådan. Nej. Men tänk att det fanns... Tänk att det här kom i en video. Och tänk, Tilla, tänk att det fanns folk som prydde sig om mig med den. Skriv på det Elin och hoppas att det är bättre och kommer till skolan snart och bla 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 bla. Ja, jag vet, jag har legat på sjukhus och mått skit. Och sånt. Och var blodförgiftad och det var inte kul kanske. Vallå. Ja. Ska vi göra en till video? Ni får kommentera vad vi ska göra för video idag. Och jag länkar min TikTok, där jag heter på TikTok. Till, men kan du inte länka på Instagram, jag vet inte hur man gör. Hallå? Snälla, kan
Kan ni följa mig på YouTube eller? Jag kan länka till TikTok här. Ja, nej, i beskrivningen länkar jag min TikTok, Tildas TikTok och plus Tildas YouTube-kanal. Ja. Tack Elin. Ja. Nu ska jag plocka ihop allt. Ja, alltså ska jag till och med i beskrivningen vad jag heter. Jag har till och med 2 konton där. På Instagram. Så följ med dig. Nej, det är bra. Hej då. Tumma på den här videon om ni tycker att den är bra. Och stötta mig så hans bra. Hej då.